Linda Haglund, du släpper idag din bok Lindas resa här i Kumla skola i Tyresö, där du själv gick skolan. Berätta om varför du har skrivit den här boken. Det är väl för att det har skrivits väldigt mycket om mig, och så tänkte jag, varför kan jag inte skriva någonting om mig själv då, i och med att jag har sånt som man har skrivit om som är fantastiskt, första moderna idrottsstjärnan, och sen sånt som är mindre fantastiskt enligt, ja. Och då tänkte jag att jag vill skriva en bok om mig själv och mitt liv så som jag upplevt det. Sen kan ju andra ha andra upplevelser, men och lämna efter mig, för nu börjar man närma sig 60 och en utav 56-erna, och Frank skrev på det här bokförlaget, och då tänkte jag, kan inte vara sämre än Frank, men det är ändå viktigt att känner jag, att få berätta min story och hur jag har varit och vem jag är. Så en del i din story som du tar upp i den här boken är det här samtalet med Per Thelin, din tränare, som gav dig tabletter och som du åkte fast för med dopingkontroll senare. Det här samtalet med honom som var ganska spänt, berätta om det. Ja, det var ju det samtalet var ju via telefon, och det var ju ett avslut på ett 8 års fantastiskt samarbete. Och jag kände ju Pertis barn och hade ju åkt till Finland en gång i månaden i 8 år. Så det var ju ett jättesvårt. Och Ulf var med då också i det sammanhanget, som är här ikväll, Ulf Ekelund, som fick veta det först, vad Pert hade sagt i det här samtalet. Och det var ju precis som hela livet höll på gunder just den dagen. Alltså det var ju så svårt, det blev så abstrakt så jag kan inte riktigt minnas. Men det samtalet med Pert, det var det sista samtalet som vi har haft. Och det är ju lite tragiskt faktiskt, men så är ju livet. Vad är du mest nöjd med hela din friidrottskarriär? Jag är nöjd med alla mötena, också med alla upplevelserna och alla möjligheterna. Och jag är kreatör, så för mig så var det som en omålad canvas att springa 100 meter. Och jag gjorde det på mitt sätt att uttrycka mig på. Det kanske inte alltid räckte till att vinna OS-guld, men det var ändå det bästa jag kunde leverera i en final. Och jag har ju tagit då x antal silver- och guldmedaljer i EM och så, men jag blev ju 4 i OS. Men det var ändå en av mina mest fantastiska upplevelser, för det är otroligt kreativt att vara sprinter. Alltså du går inte bara att träna lite sprinter. Det är någonting som finns inuti. Det är rytmerna, det är färgerna och det är massor med känslor. Och att leverera det på 10 eller 9 sekunder eller 11 eller vad det är nu, det är inte lätt. Och sen är det ju helt tyst när man springer, när man står i starten. Så jag är extremt nöjd med min karriär, och jag tror att man får alltid så mycket som man klarar av, och sen får man också sånt som man behöver växa med. Kanske inte alltid det bästa, men det är ändå så i livet. Du var en av de största friidrottsstjärnorna och absolut en av de största idrottarna i Sverige på 70-talet. Du hade sina baksidor också som du tar upp i boken, med stalkers bland annat. Hur förhåller man sig till de sidorna av idrotten som 20-åring? Ja, det är ju inte så lätt, och givetvis så ibland, det var väl vid något tillfälle, jag fick ganska mycket brev då, och någon hade sagt, nu rör jag vid ditt hår eller något sådant, och då blev man ju lite, kanske just då, lite paranoid. Men när man är ung så lever man ju nuet, så att man bekymrar sig inte så mycket. Men det är klart, just när man får brevet så känns det obehagligt. Men sen så är det ju så, som 20-åring så är allt, ja, livet bara hände och det var bra saker, så att det försvann lika fort. Men när man fick ett nytt brev eller någon uppringning, för då kunde ju folk ringa när som helst, det är klart att då tänkte man till, wow, och man undrar, vem är utav alla de här människorna nu som ska ha autograf och sådär. Till sist, hur tror du hade varit att vara kvinnlig friidrottsstjärna idag? Det hade säkert varit fantastiskt ekonomiskt, men det kan också ha andra baksidor. Jag tror att det är jättesvårt att svara på. Det hade varit fantastiskt, men jag fick min resa och jag var den första moderna idrottskvinnan, och det tycker jag räcker nog för mig. Så att jag hade min tid, men nu är det Irene Ekelunds tur. Hon är en fantastisk löperska, och jag väntar, nästa år så kanske en del av mina rekord försvinner. Men det är väl bara bra, hon verkar vara en underbar tjej, så att alla har sin tid.